Han plockar du. Kör på. Plocka som jag visar dig. Visa om man plockar. Ja, visa då. Och så försiktigt där. Ja, framför dig också. Massor med ringar. Där uppe har du. Där. Den stubben. Längsta stora stubben. På vänster sida. Nej, här. Ja, vänster sida. Där. Titta på mig. Titta på mig vart jag pekar. Där ja. Titta framför dig. Framför dig. Du trampar på oss. Precis. Massor. Mer. Ja, men det finns mer ringar. Du missar några. Jag kan ta dem sen.